Vi har kommit in i december och det är snart bara ett par veckor kvar till jul och det är 9 månader kvar till valet 2010. Ja, jag gillar december, jag gillar jul och jag gillar helgerna då man får tid att vara tillsammans. Tycker det är en skön tid. Visst är det mycket arbete, men när det doftar pepparkakor och när glöggen kommer fram och när man får tid att sitta ner och prata och kanske spela ett spel, då tycker jag att det är rätt skönt. Så jag uppskattar jul och vi kommer att få besök av våra barn. Jag hoppas att ni som lyssnar också får tid att vara tillsammans. Framåt så är det så att jag nästa vecka på torsdag kommer den 10:e kommer att medverka i SVT:s Skolfront. Och du får gärna ta en titt på det och höra av dig sen för att kommentera hur du tycker att jag klarar av och sköter mig i tv-rutan. Men ännu viktigare är just dina synpunkter generellt. För nu håller vi på och utformar vår politik inför valet 2010. Ja visst, den är ganska klar. Den har ett liberalt avstamp. Det vill säga att vi litar på den enskilda människans goda möjligheter att göra kloka val och ett sunt förnuft. Men det är de frågor som du tycker vi ska lyfta fram som vi vill arbeta med. Och alla frågor är bra. De frågor som angår dig, det är de vi vill ha fatt på. Och sen ska vi naturligtvis utforma svaren på det med hjälp av vår grundläggande liberala politik. Så vad jag vill den här veckan, det är att du hör av dig. Att du skriver en kommentar, antingen direkt här via svar på den här lilla videon. På Facebook eller på YouTube. Eller att du skickar ett mail till mig på min mailadress som du ser här under i textremsan. För just dina frågor är de frågor som angår oss politiker. Det är de vi ska ta på allvar. Och vi vill att vi tillsammans ska utveckla vårt land och Sverige ska fortsätta vara ett riktigt kanonställe att bo på. För alla. Här är du välkommen. Det spelar ingen roll om du är ung eller gammal, kvinna eller man, infödd eller inflyttad. I Folkpartiets Sverige finns det plats för just dig. Tack för att du har lyssnat.